Hejsan allihopa, Mattias här tillsammans med Amen. Vi har gjort den här fantastiska boken Green India med autentisk vegetarisk indisk mat, så det måste du kolla in. Yes. Och vi tänkte idag visa hur man gör en riktigt bra palak paneer. Yes. Palak paneer kommer från Punjab. Punjab-regionen där Amman kommer från. Så yes, du är uppvuxen med det här. Yes. Vad det är palak paneer och hur ska den vara? So, palak paneer, palak betyder spinach, paneer, cheese. Yeah. So, it says palak, paneer, spinach, cheese. En spenatsås. I Sverige, så du har varit besviken för att de är antingen tomatsåser eller bruna såser eller... Yes, either it's orange or it's brown, but it should be green. Den ska vara grön. Och hur vad serverar man palak paneer med? So normally it's with roti, chapati or any other type of bread. It could be a lachha paratha, it could be a naan, but bread primarily. Och detta är en vardagsrätt. Man äter den till vardags. Yes, because spinach in itself is seasonal in India, right? But when we have it, we do it in all ways, shape and form. So like I was going to say, it's simple yet special. It's simple when made at home. You go to a restaurant, since cheese is the big thing which vegetarians can have in India, so then it becomes special. Vi har försökt att efterlikna, inspireras av min mammas recept. Yes. Så vi började med att steka tofu här, för jag är vegan, han skulle tagit paneer. Så att vi stekte tofu bara så att den får lite färg och sen över på en tallrik. Sen för att göra spenatsåsen så mixade vi färsk spenat, man kan ta fryst, men tina den. Yeah. Men färsk spenat smakar speciellt. Det är väldigt gott. Yes. Ja. Så vi mixade spenat, grön chili om du gillar lite hetta, vitlök, ingefär och sen vatten. Bara mixa till en slät puré i en blender. Du kan även ta hjälp av en stavmixer. Sen ska vi göra en tadka och det är liksom smakerna. Så vi hettar upp lite rapsolja. Ner med hel spiskummin om du får tag på det. Det är så gott. All spice. Och när den har fått färg så ner med hackad lök. Och den ska bara få mjukna lite och få lite färg. Sen ner med gurkmeja, chilipulver, hing. Som är, som är... Like our fish sauce. Som är fisksås. Den är lite här, smakar, luktar hemskt. Men har du en nypa av det, fantastiskt. Och garam masala som är den här kryddblandningen som du garanterat har hört talas om. Och använder du malt spiskummin, ner med det nu. Låt fräsa med en minut och sen på med spenatsåsen och tofun eller paneeren. Och salt efter smak. Sen så låter du det puttra på i 5 minuter. Mm. Du ska inte koka den så att den blir brun, utan den ska behålla sin gröna färg. Yes. Och by the way, vissa har tomat i och det är också helt okej. Ja, yes. It doesn't have, it can be all shades of green, but green. Okej. Okay. Och sen när den är klar så har vi gjort lite chapati / roti här. Yes. Så att vi får smaka. Yay! Yes, varsågod. Detta är typ, det är så kul för det är en väldigt enkel rätt, men vi gör inte den jätteofta för att den känns lyxig. Mm. Yes. Men den, är också, den känns också väldigt somrig. Vad betyder det? Summery. Aha! Mm. Jag har väldigt mycket vitlök i. Men du gillar vitlök. Mm. Receptet finns i vår bok Green India. Vi länkar även till så att du kan testa det. En äkta indisk palak paneer. Yes. Ha det bra nu. Hejdå.